Hjertelig velkommen til Bylunsj. Dagens tema er altså elsparkesykler. SINTEF har på oppdrag fra Statens vegvesen utviklet en kalkulator som viser effektene av innføringen av elsparkesykler i norske byer. Hvis en by for eksempel får 200 nye elsparkesykler, hva gir det av effekter for transportmiddelfordelingen, for arealbruken, for folkehelsen og for klima? I tillegg så får vi også i dag besøk av Anette Hauge fra Statens vegvesen, myndighet og regelverk. Hun skal gi oss en kort statusrapport på hva som skjer med ny statlig regulering av elsparkesykler og andre små elektriske kjøretøy. Dagens presentasjon er ved Hampus Karlsson i SINTEF. I avdeling for mobilitet og samfunnsøkonomi. Det er han som har jobbet aller mest med kalkulatoren. Hampus er master i fysisk planlegging fra NTNU. Han er opprinnelig svensk og etter hvert svensk-trøndersk, som vi skal høre snart. Der, nå skal jeg fortelle litt om hva en mikromobilitetskalkulator er, som vi i SINTEF har utviklet på oppdrag av Statens vegvesen for litt over et år siden. Først skal vi ta en liten gjennomgang over de ulike delene av kalkulatoren, og derefter skal vi ta og vise selve verktøyet som ligger åpent tilgjengelig på nett. Selve kalkulatoren sier noe om hvilke effekter man kan forvente seg på transport, areal og klima og helseeffekter. Så om jeg börjar på det som går på transport, så får man upp hur många turer och hur många kilometer en gitt antal elsparkcyklar vill producera i en by. Det här är baserat på antal turer per dag och genomsnittlig turlängd för elsparkcyklar som kom i Oslo i 2019. Baserat på den empirin som finns idag så ser det ut som at det kanskje er litt flere bilturer som holder på å erstattes enn det som ligger inne i kalkulatoren her. Så er det det som går på areal, som gjerne blir diskuteret veldig ofte. Hvor mye plass tar de med elsparkesyklene egentlig? Det kommer an på parkeringsstrategien. Hvis man ser som på bildet her, der de har et gitt areal, de parkerer dem så pent, så tar de med ganske lite plass. Men hvis de får parkeres fritt og kanskje blir slengt litt omkring, så vil de ta mer plass. Sen så har det også et spørsmål om de er i bevegelse. Hvor mye plass tar de da? Det tenkte jeg prøve å forklare litt med hjelp av denne figuren. Precis som når du skal gå over et overgangsstell, så må du se det for om det kommer biler eller sykler som skal krysse den retningen du har tenkt å gå. Og i dette tilfellet med en elsparkesykkel, så antar vi at de små føttene eller fotgjengen skal gå rakt frem. Skal den kunne gå uten å stoppe opp eller endre hastigheten sin, så kreves det en avstand på 9 meter til en sparkesykkel som kommer inn fra siden og kjører i 10 km i timen. Dette er for at fotgjengen både skal ha en viss form av buffer mellom seg og elsparkesyklen, som du gjerne vil ha til andre kjøretøy, samt det arealet som selve elsparkesyklen tar når den kjører. Så totalt vil det bety at en elsparkesykkel som kjører i 10 km i timen vil okkupere et areal på ca. 13 kvadratmeter. Men det er ikke tenkt som at man skal se det for en hel by, men hvis man ser på et visst antall elsparkesykler, eksempel på et torg eller en gågata, så kan det være nyttig å tenke de her banene. Så er det det som går på klimaeffekter fra elsparkesykler.
Det blir veldig ofte marknadsført som någonting som är väldigt klimavänligt och att det är väldigt få och små utsläpp från själva turerna. Och det stämmer. Men på de tidiga elsparkcyklarna så gjorde man livscykelanalyser. Alltså man tar för sig både utsläppen från produktion och från driften. Som är en servicekörning, att du må skifta ut batterier, du må hämta in några och reparera dem och de må placera ut dem på de platserna där folk önskar att benytta dem. Och då såg man att bildet var lite annat. Att ja, utsläppen från själva turen var väldigt små, men det var betydande utsläpp från produktion och servicekörningen. Men det här har också gjort att man idag ställer krav och att flera av de större seriösa aktörerna själva tar ett grepp för att reducera de här utsläppen. Både på grund av att man får längre levetid på elsparkcyklarna och att man nu inte samlar in dem varje kväll. Nu kan du byta kundbatteriet istället för att ta med hela elsparkcykeln. Du kör inte runt med stora dieselbilar för att byta batterierna. I någon tillfälle brukar du transportcyklar som gör detta. Och det vill göra att det var en väldigt stor reduktion på utsläppen knyttat till den här servicekörningen. Så är det som går på hälsoeffekter. När elsparkcyklarna gjorde intåg i Oslo så såg de på lägevaktarna att det är en betydande andel olyckor som var knyttat till bruken av de här elsparkcyklarna. Och det har vi försökt att knyta upp mot antalet elsparkcyklar som var tillgängliga i Oslo på det här tidspunktet. För man såg att utöver sommaren, desto fler elsparkcyklar som blev tillgängliga och desto mer bruken ökade, desto fler blev också olyckorna. Så det är någonting man bör fundera på när man planlägger för elsparkcyklar i byar. Sen så är det också ett spörsmål om den fysiska aktiviteten för elsparkcyklarna. Det är en passiv form för transport. Och så har man sett att de i huvudsak ersätter turer som ellers vill bli gjort som gåturer. Eller till viss del också cykelturer som är fysisk aktivitet. Resultatet av det vill vi se alldeles strax i själva kalkylatorn. Sen tänkte jag bara säga någonting om hur man bör tänka vidare med bruk av den här kalkylatorn. För det första så är det viktigt att man fortsätter att ställa krav, liksom vi har gjort i flera norska kommuner nu. De största aktörerna är intresserade av att ha ett reglerat och gott fungerande marknad för det. Och så bör man fokusera på de möjligheterna som ligger i mikromobilitet och elsparkcyklar framför de här utfordringarna. För de har trots allt positiva effekter både i form av att de tar lite areal och att de ersätter en viss del av bilturerna idag. Här är startsidan och den här ligger som sagt bara öppen tillgänglig på nät. Det är bara att söka på mikromobilitet och Sintef så kommer den här upp. Och är fri för bruk till alla. Så det första man gör är att trycka på kalkylator. Då kommer man ner till startsidan och man kan justera antalet elsparkcyklar. Och alla resultaten är knyttat upp till antalet elsparkcyklar så här kan man leksa lite. Visst man sätter orimligt höga antal så vill det också ge orimliga resultat. Så man bör förhålla sig till ett tal man ser för sig sannolikt att man planlägger för. Akkurat alla beräkningar och så vidare, det ligger in under det som går på läsdokumentationer. Så där kan man gå in och se vad som är bakgrundsdata. Men visst, vi brukar exemplet 500 elsparkcyklar. Så kan vi se vad det har att säga för transport. Om vi börjar se här så är det antalet kilometer som elsparkcyklarna vill bli brukt per dag. Vi står 500. Det vill bli lite i underkant av 4000 kilometer per dag för den byn. Och sen ser vi hur många turer det här vill fördela sig på. Det vill bli underkant av 1800 turer. Må du hör. Och så ser vi varifrån de här stjäler turer.
Det ena är att de tar huvudsakstalen från gångturer och så är det kollektivturer. Så är det en liten nedsättning av bilturer och cykelturer samt lite nyskapt trafik. Alltså nyskapt trafik det är sådana turer som icke ville blivit företatt visst man icke hade haft tillgång på en elsparkcykel. Ja, och så kan jag säga att de här tallen som ligger inne här är nog ganska konservativa med dagens mått. Det finns indikationer på att en elsparkcykel borde generera fler turer, kanske lite längre turer idag än vad som var tillfället när den här kalkylatorn lagades. Så är det som går på areal. Längst bort till höger så har vi en söjle som visar arealet av en fotbollsbana. Det är bara för att ha någonting att sammanlikna med. Så visst vi ser här så ser vi dem så när de är parkerade och ser att då tar de väldigt lite plats. Men när de börjar komma i bevegelse så har de ett ganska stort fotavtryck. Men det här är en sak då, bruk det knyttat upp mot specifika och mindre arealer för att tänka på vad som är förnuftig hastighetsgräns. Så har vi det som går på klimar. Om vi börjar se på den till höger så ser vi att den mesta utsläppen kommer från produktion och servicekörning. Nästan 50-50. Men som nämnt tidigare så vet vi att servicekörningen är betydligt reducerad på grund av att de brukar andra former för distributioner. Och det gör också att den här röda söjlen som visar det totala utsläppet som elsparkcyklarna vill bidra till i transporten vill vara lite lavare nu. Och sen så ser vi att det är en reduktion från biltrafik och kollektivtrafik här. Så har vi det som går på hälsoeffekter till slut här. Då visar det först antalet olyckor man kan förvänta. Fördelat på lättare, moderata och allvarliga olyckor. Och sen så har vi en graf som visar reduktion i fysisk aktivitet i förhållande till att folk vill gå och cykla mindre. Det var egentligen det hela. Så visst är några spörsmål så är det bara att ta kontakt på de kontaktuppgifterna som står längst ner här. Tusen tack till Hampus Karlsson från Sintef. Så vill jag minna dock som ser direkt på att dock fortsatt kan ställa spörsmål och det gör dock alltså på slido.com med koden bylunch. Dock kan då ställa spörsmål både till Hampus och till Annette Hauge som kom nå. För vad är det egentligen som sker? Vad är status nu för statlig reglering av elsparkcyklar och andra små elektriska körutrustning? Anette Hauge är jurist och det är hon som har ledat statens vägvesens arbete med förslag till ny reglering. Anette Hauge är på sätt och vis bylunchdronningen för det är ingen andra som har varit med tre gånger på bylunch och det har nämligen Anette gjort. Sist hon var med det var 15 december och då hade man Anette akkurat sent in förslagen till samfärdselsdepartementet. Det som var statens vägvesens förslag och olika scenarier för problemställningar som bör avklaras i ny reglering. Anette, är du med oss? Det är du, ja. Från Vinterbro. Vad har skett sedan sist, Anette? Sedan sist du fortalde oss om arbetet med reglering. Vad är status? Tack för det. Vi sände ut som du sa för jul en på höring, de nya förslagen till de nya reglerna. Det var ju en ganska bred höring med många olika alternativ. Och vi såg heller inte för oss på det tidspunkt att alla dessa olika lösningarna kom till att bli vetat, men vi önskade en bred höring med en god diskussion i efterkant för att få de bästa värderingarna till det vi då kan gå vidare med och anbefalla. Det kom in 142 høringsinnspill,
Og av disse så var hele 73 fra privatpersoner. Og det for det første et stort antall høringsinnspill. Og så har jeg aldri vært borte i at det har vært så mange innspill fra privatpersoner. Så det tydelig da at dette et tema som engasjerer, og som mange føler at de vil gi innspill i. Innspillene de varierer veldig. Alt fra at noen ønsker et totalt forbud mot slike kjøretøy, til at her bør det ikke være regler i det hele tatt. Så det var mye å lese gjennom. Men de fleste høringsinnspillene går jo på dette her med elsparkesykler. Det veldig få innspill som går på disse andre typene småelektriske kjøretøy. Det også veldig mange av høringsinstansene som har vært positive til at det kommer en slags regulering, og da har de oppfattet at det ikke har vært så mye regulering i forkant, og det vet jo mange nå at det stemmer jo ikke helt. Men de viser til at her må vi legge til rette for alternative fremkomstmidler hvis vi ønsker å nå mål om bærekraft og redusert bilbruk. Og da var det jo veldig fint som Hampus sa da, at det jobbes nå med enda bedre, altså miljøvennlige metoder, både at selve kjøretøyet skal være miljøvennlig, og også alle logistikken rundt da. Og samtidig så det mange som viser til at det viktig at disse småelektriske kjøretøyene, og da særlig elsparkesykkel, ses i sammenheng med vanlige sykler, og særlig da elsykler. Det pekes på at det uhensiktsmessig, at det skal være ulike regler og særregler, altså strengere regler for elsparkesykler, uten å stille da de samme tilsvarende kravene til andre sykler. Så anbefales det da at i stedet for å ha sånne særregler, så legges det vekt på en helhetlig tilnærming til alle sånne små mikrokjøretøy. Og noen viser jo til at dagens regler allerede kompliserte, og hvorfor ønsker vi da å lage enda flere særregler som vil komplisere det mer? Så vi har tydelig sett at vi har vært for dårlig på å gi informasjon om dagens regler. Det noe vi allerede har tatt tak i Statens vegvesen. Og så det noe jeg vil nesten si uvanlig bred enighet om at høringsforslagene vi har kommet med ikke nødvendigvis vil være det som løser de utfordringene som vi ser på veien i dag. Dette med parkering, dette med store antall, dette med utfordringer i byområdene typisk. Dette egentlig løsninger som kommunene sitter på. De har muligheten til å stille disse kravene både til miljøvennlig kjøretøy, men også til geofencing, hvor vil vi ha de, hvor vil vi ikke ha de. De kan lage regler for stativer, hvor skal de parkeres og hvordan de skal håndteres. Så det har vært litt utfordrende, men det vet vi jo også at kommunene jobber videre med. Anette, vi begynner å få litt dårlig tid. Altså, det siste ble sendt fra oss til Samferdselsdepartementet i mars, stemmer ikke det? Ja, det stemmer. Ja. Hva vet vi om når departementet til å konkludere, når kommer de til å si sånn blir det? Nei, de har jo lovet at dette skal komme på plass senest altså våren 2021, og det vil jo da senest bli i mai. Så, men jeg tror det ganske rundt hjørnet nå uten at vi vet en eksakt dato. Ja. Tusen takk til Hampus, og tusen takk til Anette. Og ikke minst også til dere som har sett på. Vi nærmer oss nå slutten, som dere skjønner. Vi tilbake med ny bylunch om 2 uker. Da temaet skal vi få høre om hvordan en rekke europeiske byer under koronatiden satser massivt på ny infrastruktur for sykkel. Tusen takk for i dag. Takk til Geir Otto Molstad, Ana Kastratovic Johansen, og ikke minst Hampus Karlsson og Anette Hauge. Jeg heter Torsten Bremset. Tusen takk for nå. Ha det bra.